Efter min egna lavin, när jag vart begravd, då frågade jag mig själv samma dag som det hände om jag faktiskt skulle jobba med det här. Är det värt det? Men jag svarade ju också mig själv på en sekund att jo, jag kommer nog jobba med det här resten av livet. Jag heter Jenny Råghall och just nu är vi på Kebnekaise fjällstation. Mitt jobb här består av att vara en del i lavinprognosarbetet som Naturvårdsverket bedriver. Men jag började min resa som fjällledare. Då gick jag också min första lavinkurs. Tyckte att det var väldigt intressant. Sen har jag jobbat som skidpatrullör och lavintekniker på lite olika ställen. Men hamnade till slut i Abisko många år och där jobbar man supermycket med laviner. Efter att ha jobbat där ett tag så gick jag vidare utbildning i Kanada. Jag har gjort en kortare utbildning i Alperna också. I Kebnekaise-dalgången så är det ju ganska snöfattigt för att det blåser så enormt mycket. Vi har ju ostsluttningar där det är 8-10 meter snö säkert. Kanske ännu mer på vissa av glaciären i området. Medan klippväggarna runt omkring oss här, där fastnar inte så mycket snö. Den som fastnar, den blåser bort ganska lätt. Man behöver läsa lavinprognosen och kolla vilka lavinproblem som är för att faktiskt kunna så där säga att det är lugnt. Anledningen till att vi gräver en grop är ju för att identifiera och följa svaga lager och också testa hur mycket belastning de tål. Vi börjar med att bara skriva ner lite allmän data om den platsen vi är på, höjd och lutning och vädersträck. Och sen mäter vi lite snötemperaturer och så identifierar vi alla olika lager i snötäcket. Det blir ju jättemånga lager i snön under en vinter beroende på väder. Ibland regnar det och då blir det en hård skara. När den fryser så kommer det lite lös snö, så kommer det vindpackad snö. Och så kommer det lite rimfrost kanske och så här håller det på hela vintern. Och det är det vi försöker följa. Testerna är till för att kolla initiering och propagering om man ska prata vårt språk. Man kan tänka dominobrickor. Kan man få omkull den första och stannar det efter två brickor eller sprider sig hela tåget. Så funkar det. Det finns 5 lavinproblem i Sverige. De vanligaste är drevsnöproblem, alltså snö som flyttas med vinden och blir instabil när den landar på motsatt sluttning. Bestående flak är också en väldigt vanlig lavintyp som är klurig för människor att hantera. Den är inblandad i många lavinolyckor just på grund av att den är så oförutsägbar och det kan bli otroligt stora och destruktiva laviner. Det man behöver veta när man är väl ute är ju sen tecken på instabilitet eller lavinfara. Vi brukar prata om 4 tecken som man ska vara uppmärksam på. Så även om lavinprognosen säger att det är en etta och ser du både färska laviner, alltså innan 48 timmar, och så har du sprickbildning kring skidor. När du är ute och går på skidor eller åker skoter så far iväg sprickor 10 meter framför dig. Det är också ett direkt tecken på lavinfara. Eller womfljud, när man kliver ut på en yta och så bara sjunker alltihop och låter womf. Det är en lavin egentligen, bara att den inte förflyttar sig för att det är för flakt. Alla de 3 är ju tecken på lavinfara. Plus typiskt lavinväder så som snödrev eller intensivt snöfall eller kraftig uppvärmning i form av regn eller många plusgrader efter det har varit kallt. Och sen kommer vi hem och samlar ihop allt till en ja men det här är Kebnekaisefjällen idag. Lavinfara, lavinproblem. Vad är det vi är osäkra på? Pratar jag sen med en lavinprognosskribent. Och tillsammans kokar man ihop det här till en lavinprognos som sen publiceras.
jag privat älskar ju att vara i fjällen. Så att få kombinera att göra det roligare och säkrare för andra människor, det tror jag är som en del av mitt jobb eller mitt kall, om man nu har något sånt.